Okej, så här kommer ett försök till svar på frågan hur lätt eller svårt är det att slå Yatzy? Du har fem tärningar, vill få fem lika. Du har tre slag på dig, får välja vilka tärningar du ska slå om. Jättejobbigt att räkna på algebraiskt med kombinationen permutationer eller bara jättestora sannolikhetsträd. Så istället tänker jag göra det genom Excel. Jag börjar så här att jag tar och sätter upp fem stycken tärningar. Tärning 1, 2, 3, 4 och 5. Och sen så använder jag en funktion som heter slump mellan 1, semikolon 6. Här är då ett slumpat värde mellan 1 och 6 som får representera de olika tärningarna. Och se, varje gång jag ändrar någonting här, om jag klistrar in igen, så slumpas det fram nya värden. Sen, då har jag slagit tärningarna en gång och jag vill spara de tärningarna jag har flest lika av. Så här har jag två tvåor och två femmor. Ska jag kolla vad jag har för typvärde på de här. Typvärde. Det finns två olika funktioner för det i Excel. Typvärde 1 ger ett enda värde. Här finns det, eller nyss var det i alla fall, två olika typvärden, 2 och 5. Det här hade förmodligen gett 2 i det läget. Och det gillar jag. Typvärde 1 från det här vanligaste resultatet är 5 just nu. Men om jag skriver någonting här så får vi ibland ett annat typvärde då. Nu kommer jag göra ett nytt slag. Då kommer jag sätta ett villkor här. Lika med om. Då säger jag om den är lika med den. Om tärningen är lika med det vanligaste värdet, då behåller jag det här. Annars så tar jag en ny slump mellan 1,6. Så. Nu kommer jag kopiera det här. Nu ska vi se. G2, den vill jag inte flytta på. Sätta en sån här fin liten slinga framför. Kopiera, klistra in. Så. Spara femmorna, slå om de andra. Då ser det ut så här andra gången. Så kollar vi igen, vad får vi för typvärde nu då? 3 i det här fallet. Förmodligen är det samma, men det kan eventuellt ändras. Och sen gör jag samma sak igen här, tredje gången. Så om jag har, nu blev det här ju fel, för den här ska kolla typvärde därifrån. Kopiera, klistra in, nu går det fort. Vanligaste från första slaget är 4. Vanligaste från andra slaget är fortfarande 4. Här är tredje slaget. Vi tar faktiskt och kollar igen vad vi har för typvärde. Eventuellt kan det ändras, fast det behöver jag egentligen inte när jag tänker efter. Men jag gör det ändå, det blir lite lättare. Och sen så kollar vi om det har blivit Yatzy. Då räknar vi antal om. Jättefin funktion i Excel. Antal i den här som är lika med det där. 3 lika, okej. Vi sätter ett villkor utanpå det här också. Om antal om är lika med 5 så har vi Yatzy, sätter vi till en etta, annars sätter vi till en nolla. Inte Yatzy. Okej, och nu kan jag då, om jag vet när vi ska ta och göra det här smalare så vi kan se allting på en gång. Kanske till och med kan jag göra sån här anpassa. Japp, trevligt. Och nu kan jag då liksom skriva någonting här och testa gång på gång på gång på gång, se om jag får Yatzy. Men lite fiffigare är att ta den här raden och kopiera det jättemånga gånger. Säg att jag gör ett, nu kan komma ner till 10 000 försök. Nu håller jag inne Shift och trycker Page Down för den som undrar vad jag håller på med. 8 000, 9 000. Där tror jag att vi har. Okej, okay, här händer någonting spännande. Vad säger den? Värdet är inte tillgängligt. Ah, för att det finns inget typvärde. Okej. Okay. Det var lite konstigt. Undrar om det går bättre om vi har typvärde punkt flera.
så fall spill. Nej, det vill vi inte ha. Okej, då sätter vi en om fel runt den här. Om vi får ett felvärde på det här så sätter vi en nolla istället. Så kopierar vi och fyller på här. Ja. Får vi noll, då slås alla tärningar om. Det borde vara, tror jag, ekvivalent med att spara en av dem och slå om resten. Så kopierar vi in det där också. Här kan vi se, vi fick Yatzy. Där fick vi Yatzy. Två ettor från början, fyra ettor i andra slaget och fem ettor på tredje slaget. Fantastiskt. Nu är då frågan, hur vanligt är det att vi får Yatzy? Och då tar vi lika med medel i kolumn X. 0,048. Något sånt där. Sätter det här i procentform. Där. 5% ger oss ett par decimaler till på det här kanske. 4,88%. Och det här kan ändra sig lite grann. Det här är en slump. Ja, 4,47, 4,16, 4,98. Så det här är en approximation. Räknat på 10 000 tror jag värden. Får se om det är antal. Nej, 10 002 värden. Fair enough. Och det kan man ju göra då 100 000, en miljon gånger och få bättre och bättre precision. Vi får inget sådant här exakt svar, men tillräckligt nära för att vara användbart. Så kan man göra. Hoppas det var användbart. Ses. Hej!